Välkomna allihopa till en ny video på kanalen. Det var ett tag sedan. Jag vill bara önska er ett gott nytt år. Jag hoppas 2017 kommer bli mycket roligare, mycket bättre på alla möjliga sätt än 2016. Den här videon kommer alltså vara uppdelad i två delar då. Jag kommer förklara vad som hänt med min videouppladdning, varför det inte har kommit videos och när det kommer komma videos. Men det här kommer vara i den senare delen av videon. Jag är säker på att de flesta klickar i denna video för att de vill se vad är det för slags sjuk inform jag har fått. Och det är det som vi ska ta och visa först innan vi snackar om vad som har hänt med kanalen. Det som hände var att vid nyårsafton runt 11 tiden, så det var alltså en timme innan det skulle bli nyår, så satte jag på FIFA och så ville jag bara kolla vad det fanns för squad building challenges. Jag har ett komplett lag så jag brydde egentligen inte så mycket om det. Jag vill inte slösa allt för mycket coins. Så gjorde jag dessa 81 rated eller högre, de som är untradeable. Så gjorde jag 4 sådana packs och min syster då var med mig. Så öppnade jag 2 och så skulle jag låta min syster öppna 2 packs. Och på mina pack jag fick ingenting, det bästa jag fick var Lichtensteiner. Och ja, min syster, hon packar det här. Jag kommer visa det på klipp för att hon, det var hon som öppnade det, men hon filmade min reaktion. Så det kommer ni se här. Den holy piss! Ja just alltså, de är untradeable. Fy år inte, kolla. Som ni ser så packar min syster alltså Thiago inform och han är untradeable. Det var därför jag blev så här: åh nej, vad ska jag göra med honom? För jag har ett komplett lag, jag behöver inte Thiago. Det var därför jag visste inte vad jag skulle göra med honom. Då tänkte jag, okej, jag kan lika gärna lägga till lite mer coins och göra dessa. Det fanns ju sån här garanterad team of the week och som är tradable då. Och då är man tvungen att köpa informs. Och jag har ju redan Thiago inform som är 86 rated. Så jag tänkte jag använder honom, köper en billig inform och så gör vi en squad building challenge och öppnar en garanterad team of the week. Så det var exakt det som hände. Då gjorde jag alltså den squad building challenges, så vi får garanterat en tradable team of the week. Och jag sa till min syster, nej du får ta och öppna den här, för att hon verkar ha bättre packlock än mig. Och kolla in den här videon. Hon filmar alltså min reaktion, vad som händer när vi öppnar det här packet. Jag kom. Det var helt! Det var bara! Det var bara! Det var fint! Åh, min piss! Det var bara! Jag behöver aldrig mer köpa coins. Jag kan inte spela in mer! Som ni ser, vi får alltså Pogba second in form, 90 rated. Jag måste bara säga, min syster är packkingen. Alltså Ozard, jag vet att han har riktigt bra packlock, men ingen chans jämfört med min syster. Och det är hur bra som helst på öppna packs. Det jag tycker att vi ska göra är gå ner och kommentera i denna videon, hashtagga packdrottningen, så kommer jag meddela henne så att hon får se era kommentarer. Så skriv någonting snällt om ni vill, så kommer hon läsa det, absolut. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med det här second in form Pogba. Jag tycker jag har ett komplett lag, jag bryr mig inte om någon annan. Så jag kommer säkert göra någon player review, förklara lite vad jag tycker om den här second inform Pogba. Men det här kommer senare. Men nu vill jag ta och förklara eller prata om lite vad som har hänt med videouppladdningarna på den här kanalen. Som ni inte vet så är jag läkarstudent och jag pluggar i Rumänien. Och här har vi ett annorlunda system att vi har en period som är ungefär en månad lång där det är bara massa prov. Denna perioden är just nu i januari, alltså fram tills en vecka in på februari. Så det är en månad där vi inte går i skolan, där det är fullt med prov. Så jag är tvungen att plugga otroligt mycket och det är därför jag inte laddat upp någonting under julen fram tills nu. Det här kommer vara den enda videon jag laddar upp under den här provperioden. Och sen vid februari månad så kommer jag att ladda upp videos igen normalt. Och jag vet att det kommer ta lite tid, men jag hoppas att ni förstår det här. Då hoppas jag alltså att vi syns i februari månad och önskar mig lycka till, att jag gör bra ifrån mig på mina prov. Och glöm inte hashtagga packdrottningen i kommentarsfältet nedan, så kommer jag be min syster att läsa det. Så hoppas jag att vi syns då i februari, så får ni ha det så bra och sköta om er. Ha det gött allihopa. Det var fint.